Entry rules funkar. Rules. Ja, en av de mest uppseendeväckande bärbara från årets CES-mässa, det är kanske den här. ROG Zephyrus G14 från Asus gaming-märke. Som ni kan se så har vi här alltså en baksida med en LED-panel där vi kan skriva lite vad vi vill. I vårt fall valde vi att göra lite reklam för M3. Men går såklart även att synka med musik och annat roligt du vill ha. En GIF kanske här på baksidan. Det som är så intressant med den här skärmen är att även om den kommer från Asus gaming-märke så är det här inte en renodlad gaming-dator tänkt för gamers utan kanske mer för dig som bara vill ha riktigt bra spesar. Kanske spelar du musik, en DJ till exempel kanske skulle tycka det var trevligt med den här datorn eller kanske jobbar du bara med saker som behöver lite mer kräm. Om vi då ska gå in på vad som finns här under denna spektakulära huv så har vi AMDs senaste processor som de avslöjade så sent som igår här borta i Vegas. Det är alltså 4000-serien som kan jämföras med Intels i7-processor. Upp till 10 timmars batteritid får du med den här datorn och kan utrustas med upp till 2060-grafik. Så det är bra spesar. Skärmmässigt så kan du välja mellan en 120 Hz-skärm med full HD-upplösning eller 60 Hz men då istället få 1440p. Om du inte vill ha det här svarta utförandet så kan du även välja med vitt yttre istället. Och om du tycker att spesarna lät roligt men det här med LED-diode på baksidan är lite over the top, nej, men då går det såklart att konfigurera utan det också. Prismässigt kommer den här landa på någonstans mellan 15 till 25 000 beroende på vilka specifikationer du väljer. Och ja, den kommer även till våra breddgrader i slutet av mars.